8. Så du? Fan vad djup snön där. Ja, helvete. 8. Yes. Det sitter en kille här. Jag vill inte skjuta huvudet på honom. Vad sa du? Ja, det är en kille här. Ja, jag ser inte. Ja. Här, här, det är en här. Här till höger. Nej, han var på vägen. Han ligger där. Jag sköt den här. Jag tror jag har träffat. Jag tog träff, ja. Siffra! Bang! Säg bang! Bang! Vad är det? 8! Åtta! Det var så. Gul container rakt fram på vägen här. En där. Bakom gula. Du kanske är mitt lång. Åtta. Åtta. Den får inte ut. Skotten får inte ut. Fan, ska jag hinna det här då? Jag känner mig otrygg. Nio. Nio. Jag hade laddat magget för hårt så kom inga kulor. Det finns en till höger bland containrarna. Hon tittar upp. Upp. Fem. Sista är bakom containrarna där, de tre låga.
Förmodligen mellan näst sista och sista. Huvud stack upp där tidigare. Containerraden rakt fram. Ja, de låga. Hörde! Där tittar han upp! Därifrån. Hon är där! Man down! Ja. Så försiktigt att vi inte har någon nära här på vägen bara. Ja, just det. Och tänk på att de ser mycket härifrån när vi går fram här. Ska jag täcka dig eller? Träff! Jävlar! Förlorade vi precis. Jag tror det. Ja, fan. Typiskt. Och ladda upp. Ja, du fan. Jag täcker. Fram till bakom gröna. Filma. Filma. Ja. En död där, en till. Ja, första, yttersta blå containern. Bägge där är död. Yeah. Det är två eller tre här. Ja, en är där mellan de blåa.
det tre här. En är längst där borta. Så. En är längst bort till höger. En här då? Ja, det är två, tre stycken här. Ingen rätt framåt. Och två där framme. Han är vårt lag. Okej. Du har inte höger om dig! Bakom dig! Till höger bakom dig! En träffad här bland. Bakom dig här. Ja. Finns en till här inne. Det finns marken i gula, va? Jaha, du. Jag når inte dit. Ja, han är död han, just nu. Han sätter in. Träff! Träff! Fan. Fan, det är två där. Nej! Fan, måste jag gå upp här? Jävlar! Nej, jag vill inte skjuta dig i ansiktet. Bang! Nu kommer jag hunden räkna klart. Nej. 8. Det är en här bakom. Han är långt bort. Han kommer hit fan. Han har gått fram här. Han är ganska nära till höger om dig. Gick det bra? Gick det bra? Ja, jag kommer handen. Ja. Långt bort till vänster! Magasin! Den kommer en! Från vänster!